Jag tycker det är ett klokt val av Stefan. Skulle du säga att det till och med var smart av honom att inte vara med här idag? Nej, men man gör ju alltid sina val. Och fördelen är ju att ja, men vi kan ha ett bra uppställ här idag. Finansministern håller talet. Vi är många politiskt förtroendevalda. Många statsråd, många kommunpolitiker från Socialdemokraterna som finns här på plats. Samtidigt som partiordförande faktiskt kan göra den här Sverigeresan som han har förutsatt sig. Att vi ska besöka varenda kommun runt om i landet. Och då är det väl en bra vecka att göra det på. Magdalena Andersson har ju då skött jobbet så att säga idag. Hur tycker du att hon har gjort ifrån sig än så länge? Mycket bra, och det känns väldigt tryggt att Magdalena Andersson får visa bredden som hon har som politiker. Det är klart att ibland är det ett otacksamt arbete att vara finansminister. Vara den som ska hålla ihop, alltid hantera alla önskemål. För det vet vi. Det finns alltid så mycket, mycket fler önskemål än vad det kan faktiskt finnas pengar. Så att ibland kan det vara en väldigt otacksam roll.